Hallå? Oj. Ja, vänta. Du sa hej till de andra. All right. Ja, idag ska vi spela Roblox. Ja. Kingdom Life 2. Vi ska speedrunna det. Det är en ganska ny server. Den släpptes 2012. Shit, det är typ 8 år sedan, det är fan kortare än 10 år sedan, och 10 år sedan är långt. Så det är rätt kort. Joina mig. Din karaktär gömmer ansiktet. Hej! Hej. Jag vet inte hur man hittar dig. Jag är inne på profil där, ja, det var inget. Jag tror jag har coronaviruset. Sorry. Min pappas flickvän kom hem. Ja, hon kan också göra den där, våran let's play. Okej. Okej. Det där är ju inte du. Sluta skratta. Okej. Okay. Det förstör kvaliteten på videon. Okej. Okay. Vart är du? Du försvann. Wow. Vart är Frida tagit vägen? Du måste välja en karaktär och komma in. Oh. Wow, de har en ordet här. Shit. Ja, jag tänker också välja Ivar. Jaha, man behöver säga... Ja. Här. PvP. Ja, oh, shit. Din... Vad valde du för något? Ivar. Akta, jag har röp... Fuck, det var en frukt. Vänta, döda mig inte. Döda mig inte. Jag försöker. Försöker döda mig? Jag är på att reloada mitt svärd just nu. Ha. Hela... Dumma person. Kläm på den du. Hur kommer jag ut? Oh shit, är du gay? Vad är det här? Det är en git. Har du stängt av PvP?
Ja. Okej. Ja, du har kidnappat mig nu antar jag att vi roleplayer. Det här är... In. Vänta, vänta. Alright, den dörren kan man öppna. Jag antar att det är någon magi som gör så man kan gå igenom här. De här kan man öppna. Oh shit, jag är inlåst. Nej, du Frida, ja, nej, stäng dörren Frida, jag är inlåst. Vänta ett tag, Fyra. Hur har du tänkt att vi ska komma ut härifrån? Kolla, våra äpplen touchar tips och egentligen inte längre. Vi har redan försökt. Okej, det var inget. Fyra, hur mår du? Inte så bra alltså. Jag är sjuk. Say it in English. I am sick. Okej, bra. Vi måste snacka engelska för annars förstår de andra inte. Say it in English. Fortsätt så, det är bra. Say it in English. Jag gör det. Frida. No, you're not. Frida, Yes. Läs min tröja. You really are a noob if you read this blah blah. If you are reading this, stop now. Okay, you can stop. Grr. Haha, du blir trollad din jävla bitch! Woo! Okej, jag tror jag blir en demon den här gången. Vi kör PvP, alright? I can't leave the platform. I'm stuck. Det är inte så bra. I'm gonna kill myself. Säg inte så, säg det i engelska, tack. I'm gonna kill myself. Tack. Oh no. Var du, are Frida, you? Frida. Jag yes. Hittade en jätte-OP grej precis. What? Vänta, jag måste ta lite medicin. Jag kan byta frukt. What? Say it in English. Jag kan byta frukt. Oh shit, vänta, jag fick ett sms från min mamma. Vänta, va? Jag måste sticka min hamster dog precis av cancer. Who? Hej då.